likbåren med de tre vaxdockorna och också den krönta hjälmen bars på en lång stång tillsammans med vapenshorten av grön sammet. En kunglig ceremoni det är inte bara en fest. De handlar om makt. Det är en del av den kungliga maktlegitimeringen där kungarna kan föra fram ett budskap om sig själva och om sin egen position i samhället. En sammoni för oss det kan vara ett dop, ett bröllop eller en begravning. Och det är det också för de kungliga, men det finns andra ceremonier som till exempel den kungliga kröningen, som har varit otroligt viktig genom historien. Gustav Vasas begravning gick av stapeln 1560. Då hade kungen eh, suttit vid makten i 40 år. I början på 1520-talet tog han makten från danskarna och Kalmarunionen bröts. Efter 20 år så gjorde han också sin egen släkt till Kunga ett. Den adliga Vasafamiljen blev istället den kungliga Vasaätten. 1544 skedde det här. Och Från ungefär samma tid är den krönta hjälmen i Monton här bredvid. Det är en fin symbol för Gustav Vasas förändring från en adelsman med riddarhjälm på huvudet till en kung med krona på huvudet. Och här ser vi båda två i förening. På hösten 1560, den 29 september, dog kungen efter en tids sjukdom. Olika järtecken hade förebådat hans död. En komet hade synts på himlen, en kalv hade fötts med två huvuden och i Finland flöt strömmingen i land död. Några dagar före kungens död så kunde man höra en ynklig gråt från jorden vid Svartsjö. Kungen dog, och strax därefter påbörjades förberedelserna för den pampiga begravningen. Det här var en mycket viktig ceremoni, en begravning i arvriket som skulle inte bara vara ett farväl av den döde utan också lämna över makten till efterträdaren, den äldste sonen Erik. Den döda kroppen smordes, balsamerades i åtta dagar och lades på Lideparad i åtta veckor. Under tiden gjorde man en mängd olika inköp till begravningen. Man köpte svart tyg i mängder, man tillverkade en kunglig likbår med vaxdockor i naturlig storlek som föreställde kungen själv och hans två avlidna drottningar. I december började det bli dags för själva begravningen Den skulle ske i Uppsala, i domkyrkan som ju var ärkebiskopssätet och också den plats där många av de medeltida kungarna hade blivit krönta. Och det var en viktig sak att knyta an till för kungen. En lång procession gick från Stockholm till Uppsala. Över 2000 personer deltog i den här processionen. Likbåren med de tre vaxdockorna och också den krönta hjälmen bars på en lång stång eh, tillsammans med vapenskjorten av grön sammet med Vasakärven i mitten. Några dagar före begravningen var man framme i Uppsala. och På årets mörkaste dag, Sankt Thomasdag dag den 21 december var det dags för själva begravningen inne i domkyrkan. Hela kyrkan var inklädd av svart tyg. Överallt fanns det tända ljus. Och sorgemusik spelades. Begravningen, en begravningspredikan hölls under flera timmar som berättade om Gustav Vasas fantastiska liv. Och när den flera timmar långa predikan var slut tog man kungen och bar ner honom i gravvalvet där bara ett fåtal människor var med under själva jordfästningen. En av dem var Svante Sture som därefter kom upp från gravvalvet med rikssvärdet i handen. Han gick fram och ställde sig mitt Gustav Vasas äldste son Erik med svärdet i handen. Han vände udden neråt slog det i golvet tre gånger och ropade, Den höge och mäktige kung Gustav är död." Och Efter tre gånger vände han på svärdet igen och gav det till kung Erik och sa Nu ska du styra som din far har gjort." När Gustav Vasa hade dött och blivit begravd var det dags att förbereda den kanske ännu viktigare ceremonin, Erik den XIV kröning. Den är speciell på flera olika sätt. Det är den första renässanskröningen i Sverige. och Det är också den första protestantiska kröningen i Sverige. Och inte minst så är det den första kröningen i arvriket. Det var första gången som makten nu skulle ärvas från far till son istället för som på medeltiden att kungen skulle väljas. Därför så skulle också kröningen förberedas väldigt noga. Och det gjorde man under hela våren 1561. Man lät tillverka Erik XIVs kröningsmantel. Den var gjord av mörkt purpurfärgad sammet och översållad med guldkronor med små, små pärlor. Av de från början över 400 kronorna finns det idag. Nästan 300 kvar. Det som däremot inte finns kvar på manteln är hermelinsbrämet som har suttit runt axlarna och längs med hela kanten på manteln. Man lät också tillverka helt nya regalier. Sen tidigare fanns Gustav Vasas rikssvärd men nu tillverkade man krona, äpple, spira och nyckel och de är fortfarande idag Sveriges riksregalier. Erik XIVs kröning har också varit mall för alla efterföljande kröningar i Sverige ända fram till den sista kröningen som skedde av Oscar II 1872 i Sverige och 1873 i Norge. Men Eriks kröning skulle alltså bli någonting alldeles speciellt. Man beställde mängder med tyger, framförallt röda tyger mat och vin från utlandet och också några sällsamma djur till skådespel. Det här skulle bli någonting aldrig tidigare skådat. Precis som faderns begravning så skulle kröningen ske i Uppsala, i domkyrkan. Och några dagar före kröningen, i juni 1561, begav man sig mot Uppsala. Dagen före kröningen visade Erik själv upp sig tillsammans med tusen hästar. Och ett, enligt ett av de utländska sändebuden kunde man också få beskåda fem renar och en lappflicka. Den 29 juni var det dags för själva kröningsdagen. Alla gästerna samlades i Uppsala slott i en av salarna. Erik själv var klädd i vitt, som var kröningsfärgen eh, under lång, lång tid. Hans vita kröningskläder finns inte kvar i Livrustkammaren men däremot finns Gustav andra Adolfs vita kröningsjacka från 1617 med silverbroderier i blommönster. Det kan ge oss en bild av hur också Erik var klädd den här dagen. Alla gästerna samlades i salen på slottet och sen begav man sig till fots ner till domkyrkan. En lång, röd matta hade lagts ut hela vägen och över kungen bars en himmel av röd sammet. Åskådarna kantade hela vägen och runt kungen så bar drabanterna sköldar där dess valspråket ”Gud giver åt den han vill” var inskrivet. Framme vid kyrkporten hälsades man av ärkebiskopen och alla gick in i kyrkan till musik. Efter kröningspredikan svor Erik kungaeden när han lovade att regera i riket. Sen skulle han bli smord med den heliga oljan. Det här skulle ge honom makten från Gud. Han kläddes av på överkroppen, smordes på axlar och på bröstet i pannan, på händerna och handlederna. Allt för att ge honom styrka att regera. Sen fick han de olika regalierna som hade burits av rådsherrarna. E, nyckeln, svärdet, spiran och äpplet som symboliserade att stänga ut det onda med nyckeln försvara riket med svärdet, den territoriella utbredningen av riket genom jordgloben i äpplet. E, och spiran det var den dömande makten. Slutligen fick han kronan på sitt huvud och Guds välsignelse. Nu hade han fått sin makt av Gud. Han var Guds ställföreträdare på jorden. Efter det här var kröningen snart till ända och alla gick ut ur kyrkan igen. Där ute stod allmogen samlad och tusentals kröningsmynt, kastpenningar, kastades ut till folket. Sen var det dags för fest. Vid bondkyrkan strax bredvid hade man byggt upp en stor fontän som serverade vin, mjöd och öl till de församlade människorna. En stor oxe hade stekts och fyllts med olika sorters fåglar. Uppe på slottet var det fest för kungen och eh, de finare gästerna. och Där kalasade man hela natten på tusen höns, 500 gäss, yes, 64 oxar och mycket mer därtill. Efter detta pågick kröningsfestligheterna i flera dagar med djurhetsningen, eh, turnering och skådespel av olika slag. Och efter en vecka var alla kröningsfestligheter till ända och kungen återvände till Stockholm. Det visar att de kungliga ceremonierna de kan uttrycka både sorg, som i en begravning, eller glädje, som i en kröning. Men de har alla ett gemensamt, och det är att de är en del av monarkins makt.